Man kan säga ju kort att de ryska reaktionerna är som man kanske kan vänta sig bestörtade. Det är, ju väldigt, det är överlag väldigt starka reaktioner här förstås i Ryssland, delvis därför att ja, det är ju en mycket allvarlig händelse i sig att en ambassadör mördas. Dessutom så senare idag så kommer vi ju se ett utrikesministermöte mellan Turkiets, Rysslands och Irans utrikesministrar. Eh, de skulle egentligen komma hit för att prata om Syrien, eh, men det här kommer ju naturligtvis lägga till en annan dimension och färga det mötet mycket. Slutligen kan man ju säga också att eh, Ryssland är ju ett land som eh, är, ska man säga, eh, terrorattacker eller misstänkt att, som, som det beskrivs ju här i alla fall, och även av FNs generalsekreterare Ban Ki-Moon när han uttalade sig in att Så terrorattacker finns det en lång erfarenhet av i Ryssland och det är ju någonting som också väcker eh, särskilt starka reaktioner eh, naturligtvis överallt i världen, men eh, inte minst i Ryssland. Och Carl, det var ju såklart en chock för många det här är ju och, och fruktansvärda bilder som vi ser. Det alltså utspelar sig mitt under ett, ett tv sänd tal där han då ska inviga den här fotoutställningen, mm. eller pratar vid den här fotoutställningen. Man ser också att den här 22-årige mannen skjuter hejdlöst och skriker därefter, bland annat om att vi dör i Alappo och ni ska dö här också. Carl, om man tittar på, på det faktum vem den här gärningsmannen var. Det är alltså en 22-årig eh, attentatsman som jobbade vid den turkiska kravallpolisen har jobbat i det här i två och ett halvt år. Va, va, vad säger man om de här uppgifterna? Ja, det är mycket man ännu så länge då inte vet, naturligtvis, men eh, det är ju såklart att när en sån här allvarlig händelse inträffar så passar ju alla sidor på att skylla på den man ser som den mest bekväma fienden. Det här är ju inte minst sant i Turkiet som ju, särskilt sen eh, sommarens kuppförsök, då eh, är otroligt polariserat mellan eh, å ena sidan då regeringen och å andra sidan eh, anhängare av den eh, skrift, eh, skriftlärda Fethullah Gülen. Eh, den här konflikten spelar ju ut sig även här, där turkiska myndigheter förstås har varit snabbt framme innan det finns någon som helst utredning eh, för att antyda att det skulle vara Gülen-anhängare som ligger bakom det här eh, medan man från Gylens sidan säger att, förnekar det helt och hållet och istället säger att det är instabiliteten orsakad av de omfattande gripanden och avskeden som Turkiet lanserade som en sorts... Eller som en sorts utrensning, helt enkelt, av eh, verkliga eller föreställda eh, Gülen-anhängare inom bland annat då rättssystem, inklusive polis, där många har knuffats ut. Sen så är det ju såklart också så att från rysk sida så var man ute och antydde att det skulle vara eh, någon form av... Eh, Ja, islamistisk terrororganisation som ligger bakom, vilket eh, ur Rysslands då perspektiv ses då som de främsta fienderna just nu eftersom Ryssland eh, har ingripit så kraftfullt i kriget i Syrien på den syriska regeringens sida. Eh, det har ju lett till en stort, alltså väldigt stor ilska mot eh, Ryssland bland eh, syrier men även turkar som stöder Eh, syriska rebeller varav ju många är mer eller mindre eh, extrema eller radikala islamister då.